Var det så att Tove kom att uppfatta Mumintrollen som en belastning småningom i sitt liv? Det var ju både och. Det blev ju så småningom. Figuren ställde sig på något sätt i vägen och för det som hon också gjorde, eller allt annat som hon gjorde. För hon var ju jag ser henne som ett universalgeni. Hon prövar liksom allt som fanns att pröva. Man kan se det tydligt i hennes bilder på 50-talet. Hon hade slagit igenom då med sin serie internationellt. Det var liksom den stora piken, så att säga. Och då blir Mumintrollet väldigt, väldigt rund om magen. Vi har sagt att hon var tvåspråkig, det vill säga att hon både skrev och tecknade. Men egentligen hade hon väldigt många flera språk än bara två, tänker jag. Hon gjorde serierna, hon tyckte om att bygga. Hon hade väldigt många strängar på den lyran. Verkligen. Hur uppfattar hon sig själv i första hand som? Hon presenterade sig ofta som målare och författare i den ordningen. Men jag tror också att hon var ju författare väldigt tidigt. Hon ville göra både och. Och det finns en som jag tycker är rolig i den andra Muminboken, Kometjakten, som kom 1946. Där finns den som man kan se lite grann som en bild av henne själv, om man nu vill. Det kanske inte finns där, men jag vill i alla fall gärna se det. Där Mumintrollet och Sniff träffar Snusmumriken för första gången. Och han kommer ut ur sitt tält och det är ett väldigt ödsligt landskap, men det finns lite färger i landskapet. Det finns purpurrött och det finns blått. Och han brer ut sig om det här, Snusmumriken alltså talar väldigt målande om det här landskapet och beskriver färgen i det. Och då säger Mumintrollet, tror jag det säger, är du målare, säger han. Sådär. Eller kanske diktare, säger Sniff. Och då säger han, jag är allting. Det tycker jag är en bra beskrivning av Tove Jansson. Jag bara säger, apropå forskare så pratade hon och Tuulikki Pietilä, som hon var partner med, om forskning en gång när jag var där. Och hon fick ju väldigt många brev från forskare och sådär. Och forskarna var också katalogiserade, kan jag säga, i pärmar och i mappar, så att vi fanns där allihopa i hennes arkiv, för säkerhets skull. Och då sa de så här, så sa Tove någonting, inte vet jag vad jag menar riktigt med mina böcker. Nej, sa Tuulikki, det kan man ju inte alltid veta. Så, nej, men det är forskarnas sak att ta reda på. Alltså, där har jag en uppgift. Men Linda, du som finlandssvensk konstnär, vad har Tove betytt för dig? Träffade du någon gång henne? Jag har inte träffat henne, men hemma på min vägg så har jag en liten bild som hon har gjort där hon var bjuden till min farmor att äta. Jag tror att det hände bara en gång, de var inte nära vänner, men det var i alla fall ett gäng som var hemma hos mina farföräldrar, och då har hon ritat ett ljuvligt litet tackkort som säkert är jättesnabbt ritat och skrivit tack till den förtjusande värdinnan, och där är en bild av min farmor som kommer springande med en bricka full med glas och ett glatt sällskap som festar. Och den ser liksom ut att vara jättesnabbt tecknad, men den är liksom alldeles otrolig för att kompositionen är perfekt, och liksom där är rörelse och, liksom, och också texten är jätteprydlig och vacker, så hon jag tycker liksom att hon är kanske den mest lysande kärnan bland mina idoler, och det där faktiskt är helt fantastiskt, för att hon behärskar så otroligt många saker och många olika material. Alltså till och med typografi då på det här tackkortet liksom, och sen då akvarell och måleri och liksom fantastiska fresker och sådär. Och sen tycker jag att hennes, kanske det som har betytt allra mest för mig, och som jag till och med skulle kunna säga att det är min första stora upplevelse av konsten, den här Hur gick det sen? När jag var jätteliten, och på något sätt så förstod jag liksom att en bilderbok kan vara konst. Och jag blev jätteintresserad och började fundera på hur man kan göra en bok, och den känns liksom nästan levande. Det fanns ju inte så mycket sådana här Xboxar och sånt på den tiden, men den känns nästan som att de där figurerna liksom kan ramla ut ur de här hålen, och där finns spänning och liksom anarkistiska färger och så här. Så, ja, kanske hon till och med är den som liksom fick mig att våga bli illustratör. Jaha. För vi har ju några finlandssvenska storheter. Vi har Tove Jansson, vi har också Jean Sibelius. Och det är sånt som man som yrkesverksam så måste man hitta ett förhållningssätt till det. Har du någon gång upplevt att Tove faktiskt
kan kasta en skugga också genom att hon är så gigantiskt stor. Man kan alltså bli lite frustrerad nog ibland, liksom just för att hon var så liksom otroligt tekniskt skicklig och jättebra på alla områden och så där liksom. Att liksom de flesta dagar så är det bara inspirerande och härligt, men det kan också kännas som att hjälp, man kan aldrig göra någonting som är liksom i den klassen, eller absolut inte klå henne på ett enda område. Och sen kan jag också känna att förstås just för att hon var så betydande för mig i min barndom, så liksom, och de där bilderna finns fast etsade hos mig, att de influerar ganska mycket, och det är aldrig så att jag tänker att nu ska jag göra en hommage till Tove Jansson eller nu ska jag rita ett träd på ett sätt som Tove Jansson gör, men kritiker ser ofta det här och tycker att men det här är ju mycket inspirerat och så där, och det kan vara liksom lite frustrerande när man tänker att nu har jag kommit på någonting unikt eller någonting nytt. Men Jakob, du som bor i Sverige, som ändå friare kan välja eller inte välja i förhållande till Tove, vad har hon betytt för dig? Helt central. Och det hade, alltså jag är ju uppvuxen på 70-talet, och det är serietidningsgenerationen. Och började rita och skriva när jag var liten och höll på med det. Och försökte kopiera de här Lucky Luke och Asterix och sen fick jag, och då var jag skulle tro att jag var 12 eller 13. Så, för jag har också finlandssvenska kopplingar. Av min faster i Finland så fick jag de 3 första Mumin-serierna, de här albumen. Och det var helt omvälvande att läsa dem. För det öppnade en mängd dörrar som var helt nya. Alltså, och det gällde både tonen i de här böckerna som ju inte riktar sig varken till barn eller vuxna. Det kan vara vem som helst som de vänder sig till. Och den insikten att man behöver inte, alltså det finns så många olika sätt att tala, man behöver inte rikta sig till någon specifik. Och sen naturligtvis teckningarna, alltså det fria i dem, som de här serierna liknar ju inga andra serier. Det är också någonting helt nytt, originellt. Och sen bara tonen, alltså det här osentimentala och ändå hjärtliga. Alltså allt det där gav mig en sån här känsla att istället för att jag vill bli jätteduktig på att rita Fantomengubbar, så plötsligt så skiftade fokus till att jag vill skapa någonting eget. Jag vill också, alltså, och det har jag hållit på med sedan dess. För hon var ju också en människa eller en konstnär, författare, som förvandlade sig själv hela tiden. Och det är det som också är det intressanta med hennes konstnärskap, att det är så svårt att, som du nämnde också, att det är svårt att fånga någonting sånt där. Men och det är det som är det intressanta, och vi behöver ju inte fånga det heller. Jag menar, att det finns någon hemlighet där, någonting som vi inte riktigt kommer åt. Det är ju liksom det som är, tycker jag, ett kännetecken på en stor författare, konstnär eller en klassiker. Att vi kan återvända till verket gång på gång och hitta nya saker. Ja. Bara för de som nu inte har full koll på Tove Jansson, så kan du ge en kort bakgrund till serierna. De kom igång i början på 50-talet. Ja, i The Evening News i England 1954. Det hade föregåtts av väldigt långa förhandlingar och diskussioner, och fick nästan utbilda sig till att bli serietecknare. Det har hon ju också skrivit en novell om, som sagt, som transformerar sitt liv på det sättet. Så att det fanns, men de gjorde ju tidigt en serie också i 1947-48 i den tidning där Atos Virtanen arbetade, som heter Mumintrollet och jordens undergång, som byggde på kometberättelsen som kommer tillbaka.
Så att hon var ju inne på seriemediet, fast den är väl gjord lite mer gammeldags så att säga, med rutor så det är text under. Så att, men den här serien blev ju stora genombrottet. Och det gjordes på engelska i original? Ja, just det. Jag tänkte på den som finns här, den visas. Ja, titta. Jag fick frågan om man har någon bild med sig. Jag vet inte varför jag tyckte så mycket om den här när jag var liten. Men det är just det här, dels tycker jag om formerna här på de här två, på Snusmumriken och Mumintrollet. Jag var väldigt fascinerad av deras kärlekshistorier och svartsjukan och hur de då hittade nya partners. Och sen återförenades på något sätt. Och här har då Mumintrollet blivit förälskad i en vamp. En cirkusprimadonna. Och jag tyckte det var så himla roligt med den här vampen, för att Nakenverken säger till honom, ser du inte att det är en vamp? Och hon säger, vampar är ju också folk, eller hur? Det tycker jag är helt genialt. Och det är liksom ju också det här inkluderande som finns i Muminvärlden. Vampar är också folk. Det är ju den här serien som frågan kommer vad skillnaden är mellan den första och den sista kärleken. Man tror alltid att den första är den sista och att den sista är den första. Så det är så. Väldigt gulligt. Det som jag tycker så mycket om i serien är att Tove ofta vågar bryta mot liksom linjerna i den här fyrkanten som omgärdar serierna. Och det vet jag, det har du också gjort, Jakob, i några böcker. Ja, men det är en sån att arbeta med fortfarande, alltså att arbeta med rutor och väva in, låta rutan bli en del av berättelsen. När Tove Janssons teckningar med de här strecken, det är så sparsamt och med en sån självsäkerhet. Det behövs så lite för att få fram någonting. Jag har inte riktigt det självförtroendet så att jag kompenserar med grymt många streck. Nej. Då är man liksom på den säkra sidan, eller? Men som Linda påpekar så Tove var ju också influerad. Och var ju väldigt nära båda sina föräldrar, men mamman, och de tecknade ju tillsammans. Så det ser man hennes tidiga teckningar och mammans hamsteckningar. De är ganska lika varandra. De här första som hon fick publicerade. De bara var 14-15 år. Men sen är det en sak som jag tycker är väldigt spännande, och det är att hon börjar skriva berättelser väldigt tidigt. Det är många barn som gör det. Man gör små bilderböcker och så vidare. Men hon fortsatte. Hon skrev ganska långa berättelser när hon var i 12-årsåldern. Äventyrsberättelser om upptäcktsresande och någon som heter Yachin som är en slags flygare som flyger omkring och gör olika äventyr, någon slags tidig Batman eller någonting sånt. Så att det var liksom projekt verkligen. Och sen så publicerade hon ju en del noveller rätt tidigt också, när hon var ute och reste. Så att det här skrivandet, det fanns där. Och jag tänkte också att hemmet var ju väldigt präglat av konsten, av bildkonsten. Det var ju det som gällde. Konst var heligt, som man har sagt flera gånger. Och kanske kan man se det lite grann som en form av opposition. Hennes bröder skrev ju också båda två, gav ut böcker. Det tycker jag är intressant. Hörrni, tack kära ni för att ni har varit här. Linda, Boel och Jakob, tack ska ni ha.